Chiranka ni papa ntu. Abana ndi wose bari kwata abanyashyabo. Bantu ine fure isadinde berenga ngana fuma ku skuru. Na isa nambo pekanye fya kwambo kula bomera bache bandi. Här i Zambia bor det 12 miljoner invånare, varav 1 miljon bär på HIV-smittan. Varje år så föds det 30 000 barn med HIV-viruset. Jag menar, man kan ju undra, jag som själv bär på HIV och bor i Sverige och får all den läkarvård jag kan få och behöver, så kan man undra vad förutsättningarna är för de här barnen som bor i Zambia och lever med HIV. This is your bed? Yes. I det här tegelhuset med knappt hållbart plåttak bor Bumba tillsammans med mina 3 syskon. De har inga föräldrar för de dog antagligen i AIDS när Bumba var väldigt liten. När de måna på pitten och på din nostan shibuk. En nevo som gatavariko. Ni shikui kalafine na wafuako kuasha. Nawe pikila, nawe sukile mbale, na tashani, nawe tapila na meshi, nawe batikisambi. How do you comfort your sisters and brothers when you're really sad and you miss your parents? Nawe kosele shako, nawe batifila veni kofi pantu. Ba mami, nawe dadzi, ba alifuwa. Tupada kutunga wafunya nangu, mkumbwa kuba nesu. Aka tupela lesa kunta nshi acharo. Det som gör mig glad i allt elände är när vi besöker Bumbas skola som stöds av UNICEF. Här finns ändå en gnutta hopp för henne. Just nu så pratar läraren om sexuellt överbara sjukdomar. De här barnen jag ser omkring mig, de lever verkligen ett tufft liv. Många av dem blir utsatta för övergrepp. En del tjejer får sälja sin kropp. Eller blir bortgifta i tidig ålder bara för att överleva. Och så ska det inte behöva vara. De förtjänar ett bättre liv än det här. Bumba är inte ensam om att ha en svår situation. Jag träffar också Boston, en skärpt liten kille som bär på en stor sorg. Ben 03. Vad om vad fyrde var han kan vad dad. När han har man 40. Ben 06. När han har 40. Då får du kan hon bara. Vad på din kat bara på det för bara dad. Inne. Gon ashara pa. Vi har ofa på skolan 40. Jag vill inte lämna det här stället. Var kvar här. Stanna här med Boston. Gå in på unicef.se eller ring 020 230 250.